Har någon gång blivit så förbannad att du har slagit sönder något instrument? No comments. Skulle du kunna tänka dig att ligga med en groupie? Kan hända. Jag vet inte. Det beror på hur mycket de kostar. Ja, ibland skulle jag vilja. Ja, fast inte med flit. Hur många Jack Daniels tror du skulle kunna få i dig? Ungefär 2,7. 77, kanske. Det beror på. 8. Oj, så mycket. 22. Har du någon gång blivit påkommen med strippor på ditt hotellrum? Det har jag faktiskt. Ja. 10-15 stycken. Hallå, det här är inga idolfrågor, är det? Har du legat med gruppen någon gång? Inte en enda. Jag har känslig mag när jag var ett barn. Jag tror faktiskt det var när vi hade Lucia-tåg på gymnasieskolan. Har du någon gång sovit i en replokal? Det är alltså en hamburgare. Eller vad är det? Nej, alltså ju, nej. Jag har en grej i ja, min mamma och pappa. Come on! Come on!